Hej allihopa, vi är tillbaka med en ny astrologivideo. I den här videon ska vi titta på hur man kan upptäcka och se healing, medialitet och intuition och kännetecken för det här i våran astrologiska födelsekarta. Så häng kvar. Så i den här videon ska vi titta på starka indikationer för andlighet, healingförmågor, medialitet och liknande spännande saker i våran födelsekarta. Och det är så att våran födelsekarta visar exakt hur de olika planeterna i solsystemet stod exakt det ögonblicket vi föddes. Så våran födelsekarta är enligt oss ett fantastiskt verktyg för att verkligen tona in på olika områden i vårt liv och se exempelvis mer kring vår själsliga resa, vad vi är här för att utveckla den här livstiden, hur vi kan utveckla de här sakerna i oss själva, gåvor, utmaningar, och såklart så visar den också jättemycket kring våra healingförmågor och hur vi kan på bästa sätt uttrycka vår andlighet. Och vi ska titta på, som sagt, starka indikationer för andlighet, healingförmågor och inkännande förmågor i födelsekartan idag. Det vi vill säga med det här, det är ju att ingenting är satt i sten, och självklart så är det så att alla människor har andlighet och gåvor i sin karta. Så om du inte känner igen någon av de här delarna i din karta, eller om du kanske inte har någonting av det här i din karta, så innebär det självklart inte att du inte är andlig eller att du inte ska jobba med healing och så vidare. Men om du har kanske en eller flera av de här indikationerna i din karta, så är det framträdande och starka delar i din karta som är kopplat just till andlighet och healing. Och det här har vi sett genom att jobba med oss själva, men också framförallt i många klientsamtal där vi verkligen har sett olika mönster. Och det är så vi jobbar inom all typ av andlighet, att vi jobbar med väldigt många personer och så lär vi oss att urskilja och se mönster. Och är så att du tycker det här är spännande och kanske känner att du vill veta mer om de här delarna i din karta, men att du kanske tycker att det här är lite svårt att hänga med, eller att du inte riktigt har koll på vad du ska titta efter, så erbjuder vi just nu också i samband med den här videon en skriftlig astrologisk vägledning där vi tittar på just andlighet i din karta, hur du kan få fram din andlighet, hur det ser ut i din karta med olika hus, tecken och planeter, och vad som är verkligen unikt just i din karta kopplat med din andlighet, livsuppgift och så vidare. Och vi har också vår bok Själslig astrologi, där vi guidar dig genom zodiaken, alla hus, planeter, tecken, noder, Chiron och så vidare. Och i den lägger vi också mycket fokus just på det här med healing, transformation, hur vi kan gå in mer i vår roll som ljusarbetare, och också hur de här planeterna hänger ihop just med healing och ljusarbete. Så, vi kör igång. Yes! Vi ska säga det också, bara innan vi kör igång, så ska vi säga att för dig som tycker det verkar spännande men som är ny inom astrologi och som undrar hur du tar fram din astrologiska födelsekarta, så kommer vi lägga en länk under i informationsfältet med en tidigare video som vi har gjort där vi visar exakt stegvis hur du kan ta fram din egen karta på astro.com. Yes, så vi kör igång. Vi kanske ska börja med att säga att vi är i Paris. Yes, vi spelar in i ett hotellrum i Paris just nu. Uh-huh. Så att det är lite annorlunda bakgrund. Så att, precis, här har vi någon fin tavla. Som yes. Lite bilder från Paris. Och, vi har en helt fantastisk vistelse här. Ja, det har vi. Och det är också vår bröllopsresa. Ja, det är det. Inte helt fysiska. Nej. Så vi kommer lyfta upp en hel del olika signifikatorer. Signifikatorer på andlighet och healing i födelsekartan. Så det första vi ska lyfta fram, det är om vi har mycket luft eller vatten i våran födelsekarta. Och då tittar vi alltså på elementen. Så om vi har många planeter, exempelvis i just lufttecken eller vattentecken, då brukar det ofta finnas en stark andlighet. Sen är det såklart många andra delar också som man tittar på, men det är ett tecken på att vi ofta har en stor andlighet. Och här kan man urskilja de här lite grann. Så vi har sett att när vi har mycket luft i kartan, så låt säga att du kanske har exempelvis både solen och månen i lufttecken.
Vi kommer inte gå in exakt på alla tecken, vilken som är luft eller vatten, men det står i våran bok och vi har också gjort tidigare videos om de här olika delarna. Men som sagt, låt säga att du har exempelvis solen och månen båda i lufttecken. Då kan det vara så att du är väldigt bra på att kanalisera budskap, att få till dig saker via dina tankar, att få till dig information. Och många gånger så kan också luft i kartan vara kopplat med medialitet, att vi som sagt får till oss olika typer av information. Ofta kan det komma i form av ord, meningar, tankar och så vidare. Vatten däremot, har vi mycket vatten i vår födelsekarta, så är det ett ganska starkt tecken på att vi har starka healingförmågor, intuitiva förmågor och inkännande förmågor. Så vatten är ju kopplat med våra känslor, vilket innebär att vi ofta då har en stark förmåga att känna in genom våra känslor. Vi känner kanske andras tillstånd, vi kanske är empater, vi kanske är högkänsliga, vi känner vad som pågår och vi plockar upp mycket genom våran känslokropp helt enkelt. Så andra tecknet eller andra delen som vi ska titta på, det handlar om ifall vi har mycket aktivitet, det vill säga många planeter eller flera planeter i hus 8 och 12. Och det är ju så att husen representerar mycket olika livsområden och just hus 8 och 12 hänger starkt ihop med områden just som transformation, healing, andlighet, tidigare liv och att undermedvetna. Så har vi många planeter här och framförallt om vi har våra personliga planeter här. Vi kanske har en eller två personliga planeter här, det vill säga antingen solen, månen, Merkurius, Venus eller Mars. Så har vi någon av de här planeterna i hus 8 eller 12 så är det ofta en stark indikator på just stark andlighet och att vi är här för att göra någonting väldigt stort eller starkt eller kraftfullt just inom det här ämnet. Och vi ska se om vi ska bryta ner det ytterligare, så har vi sett att just solen, månen och Merkurius är lite extra starka just på de här placeringarna. Och det handlar just mycket om att solen visar mycket vår kärna eller vad vi är här för att verkligen manifestera och jobba mycket med det här livet. Solen visar mycket vad som är vår huvuduppgift kan man säga på ett sätt i det här livet. Månen visar mycket vad vi behöver i vår vardag men också hur vi känner och hur vi hanterar våra känslor och också intuitioner. Merkurius hänger starkt ihop med hur vi tar emot information, hur vi tänker och har vi då Merkurius i hus 8 eller 12 så kan det ofta visa sig att vi just får till oss mycket intuitiva budskap och så vidare. Precis, och det kan också vara så att förutom att ha planeter i hus 8 och 12 så kan det också vara så att vi har många aspekter, det vill säga sådana här streck som vi ser i mitten av kartan som går just till eller från hus 8 eller 12. Som ni ser så är det här ett ganska väldigt spännande ämne, kan kanske uppfattas lite komplext för er som är nya inom astrologi, ta till er det ni kan. Och som sagt, känner ni att ni vill ha hjälp så investera gärna i den här boken. För den tar verkligen upp hur du kan börja förstå de här olika delarna, vad aspekter är och hur vi verkligen kan använda det här som sagt lite mer på vår andliga resa. Yes. Jag har jobbat med healing professionellt i 25 år och just att man kombinerar klassisk healing med astrologi är ett fantastiskt redskap och det beror på att många personer tvivlar på sina egenskaper. Ja, men jag har inte det där, jag är ingen healer, jag är inte intuitiv, jag har inga förmågor. Och genom att påpeka det här och man hittar det i de här personerna kommer man alltid hitta det här i kartan. Och när man hittar det här i kartan så är det så här. Det blir som en accept. Så här är det jag tvivlar på. Det är inte sant. Utan det är ju alla mina begränsningar, mina tankar, mina känslor, vad andra människor har tyckt. Så det blir en väldigt, väldigt bra kombination att göra det på det här sättet. Så vi har sett enormt mycket som händer med människor som går in i astrologin. Och säger, men det jag verkligen liksom har i mig, det är sant. Fast jag tvivlar på det hela tiden. Och på det sättet kan man använda de olika aspekter bland annat i kartan för att verkligen ta fram att man kan vara trygg i det här man gör. Men vi går vidare med månens placering och månen är ju, det är en intuitiv planet
Den är känslig, den är feminin, den är skapande, kan reglera saker. Och ofta finns det en koppling om man har det i oxen, vattumannen och i vattentäkterna. Alltså det är kräftan, skorpionen och fiskarna. Har du någon annanstans betyder det inte att du inte är intuitiv, utan det betyder bara att vi har sett de här placeringarna som väldigt starka indikationer på det här helt enkelt. Så alltså vad vi har gjort, vi har studerat kartor om och om igen och sett det här mönstret helt enkelt. Och andra personer har också studerat det här mönstren. Och det är att om man ser tusentals kartor och får ett mönster, då blir det som, okej, det här är ett samband. Det är så man bygger upp, det är så människor har byggt upp det här genom tusentals år helt enkelt. Sen har vi eld i första huset. Det innebär att man har ett eldtecken, lejonet och skytten. Eller väduren i första huset. Och då innebär att hus nummer 4, 8 och 12 kommer att vara vattentecken. När man har det uppe på det sättet så har man sett klara indikationer att de personer som har det här, de är ofta väldigt intuitiva och inkännande. Och vi har många människor i vår omgivning som vi känner. Och då ser vi det här och då vet vi att de har de här andliga gåvorna. Sen betyder det inte att de utnyttjar det. Så det kan vara två personer som en utnyttjar det här jättemycket och jobbar med healing, andlighet. Och den andra är helt avstängd och tittar inte alls på andlighet utan är bara inne på det vetenskapliga. Men det finns i kartan, det kommer kanske trycka på, det kommer att skapa möjligheter. För tar man inte chansen att gå in i det, då kanske stängs möjligheten ner så kommer tillbaka om 4-5 år eller 4-5 månader vad det än är. Så det här är inga klara signaler på att nu är jag igång och jobbar med andlighet, utan det är indikationer på att det finns någonting som pockar på, som verkligen kan öppna upp. Det finns många personer som har såna här placeringar som till att börja med var helt avstängda. Det här är inget för mig, jag tror inte på sånt här, jag är bara inne på det så kallade vetenskapliga. Och så kommer någon, kanske gör en reading med en karta och plötsligt öppnar den här hela världen upp för den personen. Mm, mm. Yes. Så nu har vi det här med aspekter mellan vattentecken. Vi är inne mycket på luft och vatten och det beror på att luften är ju, man kan analysera ner saker och vattnet, man känner in saker. Och har man då aspekter mellan vattentecken, något som kallas en trine, det innebär att det finns aspekter mellan till exempel fiskarna och kräftan, eller mellan kräftan och skorpionen, eller mellan alla tre, det kallas en grand trine, då finns det ofta en indikation på att man ofta har en väldigt hög känslighet. Nu berättar jag om förmågor, du är intuitiv, du kan jobba med healing, du kan jobba kanske som medialt, men det innebär också att de personer som har den här placeringen är ofta väldigt känsliga. Man kan också känna att man är högkänslig, man kan känna sig lite annorlunda än andra personer, man känner att man inte riktigt passar in, man är lite out of space. Mm. Nu är vi inne på kraften och förmågorna, men också baksidan. Jag ser inte som en baksida. Men det man kan uppfatta som baksidan är det att det är något fel på mig, jag passar inte in. Här i Paris är vi ute på gatorna, det är tusentals människor som går dygnet runt skulle vi säga på de här gatorna. Och vi känner att jo, men vi är här, det är jättefint. Men de mesta personerna är liksom mindre känsliga kanske i de här områdena vi jobbar med. Och det är viktigt att veta att den här känsligheten, det kommer med två sidor. En är jag kanske tar upp energier från andra och den andra att jag kan göra så mycket med mig själv och andra personer. Så att man inte ser att det är något fel på den här känsligheten helt enkelt. Mm. Och sen har vi Chiron i hus 8 och 12. Och Chiron är en asteroid och den kallas också för wounded healer. Och wounded healer innebär är skadat. Det är någonting som är skadat. Och när man har det skadat i 8-12 huset så är känsliga hus i sig själva. Där det kan ofta ligga väldigt mycket tyngd bakåt i tiden också tidigare liv. När man gör upp med den här wounded healer och börjar läka sig själv på ett djupt plan. Då omvandlar det här från wounded healer till the healer. Och det innebär att du får den här kraften i det. Och det är därför de mesta personer som kommer fram med healing och andlighet ofta inte
man kan vara 20, men ofta kommer lite med åldern. Och är det så att du är till och med på ålderns höst och tycker, nej men jag har inte gjort det här i mitt liv, men är det inte för sent? Det är aldrig för sent. Det är så många astrologer och sånt som är uppe i 80, 90 år som använder det här fortfarande, för att det är en lärprocess som aldrig tar slut. Mm, absolut. Mm. Precis, och Chiron, vi kan se det som att om vi exempelvis har, vi ser ett exempel om vi har Chiron i 12:e huset. Jag kan säga att jag har Chiron i mitt 12:e hus exempelvis. Och det som är grejen med 12:e huset är att 12:e huset representerar mycket vår andlighet. Men det representerar också vårt undermedvetna, så mycket det vi bär på som vi kanske inte är medvetna om. Det kan också representera sånt som vi har på något sätt fått stänga ner under barndomen. I mammas mage eller i tidigare liv. 12:e huset representerar också tidigare liv, vad vi bär med oss från tidigare liv. Så har vi exempelvis Chiron här, så om jag tar bara mig själv som exempel nu, med Chiron här. Så jag håller ju på nu med healing, vi jobbar med healing. Men det här är någonting som har varit ganska så nedstängt i början av mitt liv. Och jag vet av erfarenhet kring vad vi har känt in och jobbat mycket med, att jag har jobbat med andlighet i tidigare liv. Bland annat som indian, där vi jobbade som shamaner eller med andlighet. Där jag var med om en väldigt traumatisk upplevelse som gjorde att jag fick stänga ner min andlighet väldigt abrupt. Och sen finns det flera andra liv också där det här har blivit väldigt, väldigt skadat, som sagt. Så här är ett exempel på hur man kan ha healingförmågor, men det har varit väldigt nedstängt på grund av saker som har hänt i tidigare liv. Så sen när jag väl tar upp och jobbar med det här i det här livet, jag läker de här delarna, jag läker trauman, kanske från barndom och tidigare liv, så får jag mer tillgång igen till de här gåvorna som jag har, men som jag kanske har glömt bort att jag har, eller som jag inte riktigt har fått fram i det här livet. Så det är ett exempel på hur Chiron kan komma fram i vår födelsekarta. Jag ska säga en sak till med det här. Det är ju så att jag har ju min karta och Martina har sin karta. Man kan också göra composite kartor, och det innebär att man slår ihop kartorna och ser kombinationen. Och det kan det vara så att vi får fram egenskaper i kartan som inte visar sig lika mycket individuellt. Och för mig har det blivit den här blenden med Martina, att göra det här tillsammans har gjort att mina förmågor har förstärkts. Jag hoppas också även dina. Absolut. Helt plötsligt fick jag lite jord i min karta. Men det är fantastiskt. Ja. Och det är någonting som vi verkligen ska titta på längre fram också. Mm. Composite charts. Composite charts. Det är otroligt spännande. Men vi går vidare helt enkelt. Mm. Så nästa indikation, eller indikationer på stark andlighet, det är om vi har planeten Neptunus eller månen eller Chiron på eller bredvid någon av våra kraftpunkter, angles som det heter på engelska, det vill säga nära våran AC, IC, DC eller MC. Ofta ligger de i kopplat med hus 1, 4, 7 och 10. Men framförallt våran IC och MC kan skifta lite i det här hussystemet som vi använder. Så när vi har någon av de här planeterna, alltså Neptunus, månen eller Chiron, nära någon av de här punkterna i vår karta, så är det också en väldigt stark indikator på just en stark andlighet, eller att vi är här för att göra ett stort arbete inom det andliga. Och det kan ju innebära en mängd olika saker. Det måste inte innebära att vi ska starta företag och jobba med andlighet. Det kan vara att vi har någonting i det här livet som är väldigt viktigt, att vi läker oss själva. Vi kanske ha någonting som vi verkligen behöver göra upp med i det här livet, där vi behöver jobba med mycket transformation i oss själva exempelvis. Och det här beror ju på att Neptunus är en väldigt andlig planet i sig själv. Den hänger mycket ihop med just andlighet. Den hänger också ihop med andra dimensioner, den här gränslösa energin, all energi. Så den är väldigt starkt förknippad med andlighet. Och när den, eller månen som sagt, hänger ihop med våra känslor, eller Chiron då, som vi var inne på, som hänger ihop med våra healingförmågor. När de ligger nära någon av de här punkterna, så innebär det att det blir en extra kraft i de punkterna. Och egentligen kan vi säga att alla planeter som ligger nära eller på någon av de här kraftpunkterna i kartan alltid får en väldigt intensifierad kraft. Man kan säga att det blir som manifestationspunkter. De kommer att komma upp i vårt liv på ett väldigt starkt sätt. Så har vi exempelvis Neptunus
på en av de här punkterna så kommer vi att stöta på Neptunus-energin väldigt starkt i vårt liv. Sen om det sker via en person eller via olika erfarenheter, men vi kommer stöta på mycket av Neptunus-energin, så vi behöver göra upp med den. Och då kan det också komma fram ännu mer starkt av den här healing-energin som vi har i oss själva. Nästa indikation är om vi har våran placering av våra noder, det vill säga placering av södra eller norra norden. Egentligen så ska vi säga att södra och norra noden visar väldigt mycket kring våran själsliga resa i det här livet. Mm. Och om de hänger ihop med exempelvis hus 8 eller 12, vi kanske har södra eller norra noden i hus 8 eller 12, så kan det vara en stark indikator i sig. Därför att det innebär att det finns en stark koppling med vår själsliga resa och de här andliga husen nu. Så noderna är väldigt viktiga att titta på, och de säger väldigt mycket vad vi är här för att verkligen utveckla och bemästra själsligt under den här livstiden. Vi kan ta ett annat exempel också med noderna. Så låt säga att du kanske har södra noden i fiskarna. Så fiskarna är ett andligt tecken på det sättet, det är ett vattentecken, det styrs av planeten Neptunus och det hänger mycket ihop med det här som vi var inne lite på med Neptunus, det här gränslösa, energimässiga, andra dimensioner, andlighet och så vidare. Så när vi har exempelvis då södra Norden här, så innebär det att det här är någonting vi har med oss. Vi har haft flera tidigare liv där vi har kanske varit inne på det andliga. Så den starka gåva som vi har med oss i det här livet. Och sen kan vi gå in mot våra norra nord i Jungfrun och utveckla de egenskaperna lite mer jordtecken praktiskt, och genom att blanda de här energierna så kan vi verkligen få ut de här kanske intuitiva gåvorna eller våra budskap på ett väldigt kraftfullt sätt. Och nästa tecken är om vi har ett vattentecken som ascendenttecken, det vill säga i vårt första hus. Därför att första huset och att ascendenttecken visar väldigt mycket hur vi navigerar, hur vi möter andra människor. Och har vi ett vattentecken här, det vill säga antingen kräftan, skorpionen eller fiskarna, så innebär det väldigt, väldigt ofta att vi har en väldigt inkännande förmåga. Vi känner in omgivningen. Vi har ofta lärt oss tidigt i barndomen att känna in vad som pågår, ta in energier. Så då kan det vara extra viktigt att vi också lär oss att sätta upp skydd. Eller att vi faktiskt lär oss att urskilja vår egen energi. Att inte ge bort för mycket av vår energi. Yes. Mm. Nu ska jag berätta de dåliga eller de bra nyheterna först. Men jag bara skämtar. Det är så här att med den här andligheten. Det kanske är att du har allt det här i din karta. Mm. Och du känner bara wow. Jag har det som, det händer ju ingenting. Och det beror på. Bara för att man är inkännande. Intuitiv. Har mycket healing. Mediala gåvor innebär inte att det kommer ut. Så det finns också. Det är inte den här videon. Men ibland är det också. Man har andra indikationer på hur man kan ut sitt budskap till andra personer. Och det är ofta en problematik som många väldigt finkänsliga personer har, som är väldigt andliga, att de inte får ut budskapet. Och då gäller det att hitta någon medium, antingen inom sig själv eller med andra människor. Samarbeta, vara på en mässa. Vi ska nu vara på Harmony Expo-mässan här om ett litet tag. Och det innebär att vi använder då en kraft till det här, och vi har vår monter där och håller föreläsningar för att använda en jordande energi helt enkelt, komma ut med det här budskapet. För att det, bara för att man har allt det här och bara wow, jag har allt det här, det betyder inte att man får ut det. Det är väldigt, vi har så många kopplingar med människor som har så bra kartor med andlighet, men just den här grejen att få ut det blir väldigt knepigt. Och då är andra saker, indikationer på kartan som är viktiga. Men det var inget dåligt eller bra på det sättet, jag skämtade bara lite. Yes, vi ska titta på Neptunus. Och Neptunus, det som är häftigt med Neptunus, att vi tycker att kartan kan ge så mycket möjligheter. Det finns ibland inom klassisk astrologi så här, och Saturn är dåligt och Neptunus har det och sånt där. Vi ser inte alls på det sättet. Vi ser Neptunus till exempel, en enorm möjlighet, en enorm känslighet. Det kan vara också det här att man kan vara lite flyktig och in i anpassning. Men om man vänder det och tittar på
varför gör man det? Det är för man är känslig. Det är för man känner in saker. Då kan man använda placeringen av Neptunus, var det än ligger, genom alla hus och tecken. Kan du titta på, vad betyder Neptunus här för mig och hur kan jag använda det? Och det gör, till exempel i mitt fall har jag Neptunus i fjärde huset och ser på en känslighet jag har med mig från barndomen. Som ibland kan missfattas av omgivningen, men han är så känslig. Omvandla det till en kraft, healing, och sen ta upp det till mitt tionde hus, till oxen, och driva det här igenom, faktiskt göra fina saker med den här energin jag har med Neptunus. Annars kan man säga bara, men du är känslig och det var en tuff barndom och du kunde inte göra något med din andlighet. Men vi ser inte på det sättet, vi ser möjligheterna i oss själva och andra personer. Sen har vi punkten Lots of Spirit. Det här är en matematiskt beräknad punkt. Vi ska inte gå in på exakt hur man beräknar det. Men Lots of Spirit är en punkt där man kan titta på. Det finns indikationer på där det finns möjligheter för stor själslig utveckling. Jag personligen använder det jättemycket när jag tittar på kartor, när jag jobbar med klienter. Och när jag ser placeringen så är det alltid så att den ligger alltid rätt för den här personen, vad de ska göra för att ta fram sina möjligheter. Så det är jättebra att ta reda på vad man har sin Lots of Spirit, hus och tecken, och se, vad kan jag göra med detta? Är det så att det ligger i ett lufttecken? Hur ska jag ta fram då att jag får fram mitt budskap med det jag vill säga? Ligger ett vattentecken? Min känslighet? Ligger ett jordtecken? Hur kan jag få ut det här? Faktiskt så att det blir någonting i fysisk form. Ligger ett eldtecken? Hur kan jag liksom använda min passion för att få ut den här energin? Så Lots of Spirit är en fantastisk indikation ofta inte underskattat, men det är många som inte tittar på det, och vi tycker att det är väldigt viktigt att titta på det helt enkelt. Och titta också var du har din MC. Din MC kan ofta vara kopplat med det tionde huset, men ibland så ligger inte tionde huset, det kan ligga andra hus. Och det handlar väldigt mycket om din livsuppgift, din passion. Och ligger du kopplat då till planeter som har hög känslighet, eller hus med hög känslighet och tecken med hög känslighet, vatten, luft bland annat, så är det en indikation på att om du går i den riktningen, det betyder inte att det är enkelt, men om du går i den riktningen kan du utveckla din intuition i medialitet och hjälpa väldigt många människor i den här riktningen. Det är så här att när man har de här förmågorna så är det ofta väldigt mycket obehag att gå in och använda dem. Så det kan ibland kännas som jag har inte, men det är för att det är mycket motstånd i dig själv. Vad du bär på för rädslor, energier, men också koppla med saker, till exempel barndomen, framförallt tidigare liv. Precis. Jag ska säga en sista sak bara för att sammanfatta det här. Jag gillar att sammanfatta saker. Det vet jag. Jag älskar också att du sammanfattar det väldigt bra. Nej, men jag ska säga det också att en sak som vi kan säga lite generellt bara så, som om ni har hängt med hela vägen hit, nu har vi tagit upp jättemånga olika tecken och som sagt, alla har vi ju vår andlighet i kartan oavsett, men vi kan titta också på, om vi exempelvis har lite koll på kartan och vi vet lite vad vi har våra hus och tecken, så kan vi titta på hus 4, 8 och 12 och vad de ligger i för element. Så låt säga att du har 4, 8, 12 i vattentecken, och det har vi varit inne lite på. Det innebär ofta att vår intuition och våra intuitiva förmågor, healingförmågor, ofta kommer fram mycket som sagt genom våra känslor. Vi känner ofta mycket, vi har en stor känslighet, vi är väldigt inkännande. Och vi kanske också dras till att jobba med någonting inom andlighet som har mycket att göra med det här känslomässiga mötet med en annan person. Att jobba med någonting där vi verkligen jobbar med intuition, känslor, känner in saker och så vidare. Men låt säga att de här husen ligger i jordtecken. Det här är någonting som jag har sett också. Då kan det ofta vara så att vi kan fortfarande vara väldigt intuitiva och känsliga och allting. Men ofta då så kanske vi mer har en väldigt jordande energi, så att det här kommer fram mer på ett lite pragmatiskt eller ett mer praktiskt plan. Ofta kan vi också dras till mer då att faktiskt jobba med någonting lite praktiskt. Vi kanske jobbar med massage där man faktiskt
vidrör en annan person. Man har det här fysiska mötet med någon. Man kanske jobbar med yoga där man verkligen är sin fysiska kropp. Man kanske har en dragning till Moder Jord, den här fysiska jorden väldigt starkt. Så många gånger så kan vi titta på elementet just kring de fyra, eller kring de tre husen, för att verkligen se hur vi tar emot andlighet och också hur vi kan jobba med andlighet. Så har vi eld här så kanske vi, det kanske är viktigt att vi gör någonting med vår andlighet där vi verkligen kan få fram vår passion, när vi kan vara i mycket fysisk rörelse. Vi kanske åker runt och har föreläsningar på olika platser, vi kanske reser, vi kanske har mycket som sagt eld. Det händer mycket, mycket initiativtagande. Och har vi luft som sagt så kanske vi är mycket för att använda tankar, ord, skriva böcker. Så det här är någonting som vi kan få fram jättemycket genom att bara titta på det. Mm. Så, det var allt vi hade för idag. Jag hoppas att ni tycker att det var spännande. Jag tycker det var spännande. Mm, verkligen. Och om ni har några funderingar eller frågor, skriv gärna en liten kommentar. Och känner ni att ni vill boka in en astrologisk session med oss, så har vi också det. Vi har också utbildningar och kurser inom astrologi. Så ta gärna en titt på det nedanför. Så ses vi. Ha det bra. Hejdå. Hej.